Här är Marie, Lukas, Aino och Anders i daghemmet. För närvarande bekantar de sig med skogens djur under ledning av en barnträdgårdslärare. Inom småbarnspedagogiken bekantar man sig också med kultur, konst och motion. Det är mycket viktigt att barn har utbildade och kompetenta lärare redan från tidig barndom. Marie, Lukas, Aino och Anders tycker att det är roligt att gå i lågstadiet. Visserligen har Lukas inte så roligt just nu eftersom han är sjuk. I högstadiet blir ungdomarna bekanta med nya lärare och metoder. Och inte endast inom den egna skolan utan även vid andra skolor. Genom videoförmedling har de gemensamma projekt med jämnåriga i andra länder. När grundskolan slutar går vännerna skilda vägar. I gymnasiet har Marie möjlighet att studera även på distans och läraren styr inlärningsprocessen oberoende av tid och plats. Lukas har alltid varit intresserad av byggande. Därför kändes yrkesskolan genast som rätt val för honom. Också Aino tyckte att det kändes bra att göra något konkret med händerna. Hon ska bli målare. Anders vill lära sig att surfa. Så han surfar. Under gymnasietiden har Marie fått klart för sig vad hon vill. Marie kommer in på universitetet och ska bli läkare. Hon undervisas av topplärare från Finland och andra länder. Lukas igen vill fördjupa sina studier vid en yrkeshögskola. Det var trevligt att surfa, men Anders tänker inte surfa hela livet. Han har beslutat sig för att avlägga gymnasiet som vuxenstuderande och samtidigt fundera på vad han ska göra med sitt liv. Aino har gått ut yrkesskolan och har redan en stadig plats i arbetslivet. På yrkeshögskolan har Lukas fått klart för sig att han är mer intresserad av byggnadsplanering än av själva byggandet. Nu studerar han till arkitekt på universitetet. I universitetsrestaurangen stöter han överraskande på ett bekant ansikte. Love is in the air. Under tiden har Anders flitigt avlagt kurser och avverkat vuxenutbildningen och är nu på praktik i ett daghem. Anders har för avsikt att fortsätta studera så länge att han slutligen blir barnträdgårdslärare. Världen är liten. Aino har fått i uppdrag att måla utsidan av ett daghem och det visar sig vara samma daghem där Anders gör sin praktik. Du har just bevittnat Maries, Lukas, Anders och Ainos inlärningskurva. I det finska samhället betonas livslångt lärande. Det är en grundläggande rättighet för oss, men om man ständigt försämrar finansieringen av utbildningen kommer denna rättighet inte längre att kunna förverkligas.